Långt in i skogen, i Carl von Linnés hemtrakter, ligger stan som blivit utsedd till Europas grönaste. En stad som kan ha hittat receptet som många av Sveriges kommuner strävar mot. Och hänger det här möjligen ihop med ett småländskt sinnelag? Måttfullhet kombinerat med strävsamhet och moral. EFN och Sverige på gång har nu landat i Växjö den här gången, mitt i det centralaste av Småland. Och nyckelorden den här gången blir dimma, gastronomi och träklätt boende. Den småländska arbetsmoralen är inget nytt påfund. Växjöbornas förfäder har visat handlingskraft och styrka sedan 1600-talet. Stan har eldhärjats och byggts upp ett tiotal gånger. Och utvandringen på 1800-talet verkar ha lämnat kvar en längtan ut från det egna landskapet. Det är en exportstark region med ett frodande företagsklimat. Thomas, att vara näringslivschef i centrum för småländsk företagaranda, det är väl ett riktigt glassjobb? Ja, just nu är vi lite stolta över att vi bland de största kommunerna i landet så har vi det bästa företagsklimatet. Och det beror ju, tror jag, på att vi har ett antal starka branscher här som samtliga just nu växer. Och vi har de sista 5 åren skapat ungefär 3000 nya nettojobb inom det privata näringslivet. Vilket är exceptionellt bra även när man jämför med riktiga storstäderna. Du, det är ju en sån där evig fråga, men så finns det ett småländskt kynne som passar företagande? Jag gjorde ju några år uppe i Stockholm och då upptäckte jag faktiskt när man kom tillbaka att det är nog ingen myt, utan det är lite grann detta med att man tar tag i saker själv. Man sitter inte och väntar, vi har aldrig fått några statliga bidrag, vi har inte väntat på några regleringsbrev. Så här kör man igång själv och kan man inte försörja sig så försöker man hitta en egen utkomst. Exportvärdet per capita är störst i Sverige i Kronobergs län. Då ska man veta att Sverige är ett extremt starkt exportland och just att Kronoberg då är det starkaste. Vad är det ni smålänningar säljer då framförallt till utlandet? Ja, det har ju ett antal oerhört stora företag. Volvo, Nibe, Ikea, Södra, Vida. Det är alltså tillverkande företag. Men också faktiskt jättemånga mindre företag på mellan 20 och 50 anställda. Fogmaker, att tillverka dimma, kan det vara något? Ja, det kan det verkligen. Nu ska ni föra en success story om en riktigt fiffig nischprodukt. Direktör Svensson förmodar jag. Ja, välkommen hit Lennart. Tjena. Det rör på sig. Du kommer med i bild, Gustav. Vad trevligt. Du blir en filmstjärna. Hur är läget i Växjö? Ja, det känns bra. En positiv anda och mycket att göra. Fogmaker, ordagrant översatt, blir ju att tillverka dimma. Är det vad ni gör alltså? Absolut. Vi gör vattendimma under högtryck. När du släcker bränder så har vattendimma en fantastisk förmåga att kyla och kväva branden. Och för att få vattendimma så har vi då en 100 bars akkumulator, en kolvakkumulator. Så har vi en patenterad dysa vi har utvecklat som då skapar små microdrops, mikrodroppar. Så om du har en 1 mm duggdroppe så producerar vi 8000 droppar den. Men du kom ju till ett, man får nästan kalla det sjunkande skepp för 17 år sedan. Ja, vi hade ganska begränsad framgång med försäljning. Vi var en uppskattad produkt som fått mycket utmärkelse och erkännande. Men ifrån att ha en uppfinning och en bra produkt till att sen göra till en kommersiell framgång, det kan vara rätt så lång resa. Mm. Man kan väl säga då att det här är en uppfinnares verk som sen ska omsättas i affärer. Ja, det kan man säga. Kenneth Samuelsson då, som var raceamatör och höll på med högtrycksapplikationer. Alltså racing? Racingamatör, ja. Mm. Han körde till och med Formel 3 och FIA då förbjöd användning av halon på 90-talet. Så att vi var det första godkända släcksystemet som inte använde halon. Ja, då kör vi Andreas. Visa nu hur det här går till. Det är alltså en simulering av ett motorutrymme. Taket har vi 4 dyser som levererar 1 liter vattendimma i minuten. Och då kommer vi se vad som händer här när vi eldar på och aktiverar systemet. Mm. Då tänder vi på då. Då kör vi på här. Om man eldar på lite här då så får vi en poolbrand. Och när den brinner på lite grann, då har du en ganska modest brand. Den kan du släcka med en handsläckare. Sen kan det ju bli då till exempel att en hydraulslang brister eller en bränsleledning brister. Då får man en sprayblad. Och då kan det här hända. Kaboom. Och då har vi 700-800 grader. I taket har vi 4 dyser som levererar 1 liter vattendimma i minuten. Nu ska vi aktivera vattendimman så normalt sker automatiskt.
Där kör vi den. En basmäll. Kul. Det. Intressant. Ja. Välkommen. Ut i dimman. Ja, verkligen. Så det fanns en bra produkt, uppskattad produkt, men ni kunde inte sälja. Och sen kom du. Vad gjorde du då? Så jag började göra en liten ompositionering och förenkla systemet, göra det billigare för att kunna nå en större marknad. Och då började jag med bussar 2001. Jag kom in 2000. Och idag står det för 80% av kundstock, kan man säga. Och det har gjort att jag har fått upp väldigt stora volymer mot. Vi hade 100 system om året 2000. Och förra året gjorde vi 18 000 system. En fråga som många entreprenörer säkert ställer sig om man befinner sig i, ursäkta uttrycket, en liten håla mitt i den svenska skogen, så ska man ut i världen. Finns det generella råd? Hårt arbete, ett evenhet och sen så en lyckad kombination av bra medarbetare och hitta bra dealers också i det här fallet. Hur skapar du kännedom där borta? Istället för att gå på traditionell brandserviceföretag så har vi istället hittat de som kan gruva och så lär vi upp dem med släcksystem eller handmaskiner eller vad det är för någonting. Så att vi försöker hitta de som har branschkännedomen. Mm. Och sen så applicerar vi vår produkt. Så då tycker man ska vara ganska orädd och våga satsa och gå ut. För att det finns ju många så här mentala hinder för att sträcka sig ut. Och Växjö, det är ingen metropol, men annars säger det att vi har 2,5 timmar till Köpenhamn och därifrån kan man ta sig rätt långt ut. Vilken är din stora huvudvärk just nu? Utmaningen just nu, det tror jag, att hitta rätt folk. Vi är inte i ett produktionskluster. Om vi exempel söker på ingenjörer och på utvecklingssidan så är det ju inget typiskt produktionskluster i Växjö, men då får man inte tålamod och vi har lyckats en hel del att rekrytera unga medarbetare som får växa in och utvecklas i företaget. Växjös befolkning har växt stadigt sedan 60-talet. Företagen i Växjö behöver, precis som företag i alla andra kommuner, folk som kan jobba. Växjö har en egen modell som ska hjälpa nyanlända och unga att komma ut i arbetslivet. En modell som många andra kommuner nu sneglar mot. Växjölöftet, kan du utveckla det? Det är ju ett löfte som vi har utställt gentemot våra medborgare, men också gentemot våra företagare. För det handlar ju om kompetensförsörjningen gentemot företagarna, men framförallt så handlar det ju om allmänt bra klimat i kommunen med tillväxt och där människor har ett jobb att gå till och ett sätt att komma in i samhället också. Vi ansökte ju för något år sedan om att ta över Arbetsförmedlingen. Ja. Det sa Ylva Johansson nej till. Då bestämde vi oss för att då gör vi något annat och då knöt vi Arbetsförmedlingen och även Försäkringskassan men framförallt också näringslivet väldigt tätt in till oss och har ett jättebra samarbete nu där det inte ska spela någon roll egentligen när en företagare kommer in och vill ha en ny anställd så ska man inte behöva hatta runt utan lämna in kravprofilen och vi levererar. De passar ju inte in i första läget, därför då har du alltid det man kallar missmatchningen. Men däremot om du sen förser dem med rätt utbildning, hänger på dem kompetenser, så har vi en enorm möjlighet idag. Och vi har ju testat med ingenjörer, byggjobbare, med lärare som inte var synliggjorda med deras kompetenser och som går rakt in på arbetsmarknaden i Växjö. Så ni gör bidragstagare till skattebetalare? Ja, det är ju den stora utmaningen och det ska man göra så snabbt som möjligt. Alla Sveriges kommuner behöver bygga mer. Behovet av bostäder är enormt. Och det ska ju byggas klimatsmart. Cement byts ut till trä. En ny studie visar att år 2025 kan hälften av alla flerbostadshus i Sverige komma att byggas just i trä. Växjö kallar sig ju trästaden och har blivit centrum för modernt träbyggande. Med Vida-koncernen i ryggen har byggföretaget Villa Vida vuxit sig starka på den här marknaden. Vad är det vi har omkring oss? Det är Villa Vidas modultillverkning. Så det är ett annat sätt att bygga än vad vi har gjort tidigare. Bygger alla så här nu för tiden? Det är många som har gjort det under längre tid också. Men nu kan man känna att det har tagit lite mer fart hos många. Men vad ska det här bli som vi ser? Det är studentlägenheter. Så det är ettor allihopa och det ska bli 240 stycken. Hur stora blir de? De är på 27 kvadratmeter. Okej. Okay. Man har nästan glömt hur stort ett studentrum är.
Vi har träffat, hunnit träffa några här som säger att det är rätt svårt ändå att hitta människor det tryck på arbetsmarknaden. Hur är det för er del? Den här delen utav verksamheten kräver olika kompetensområden och en del är lite enklare. Där kan vi ta in lärlingar och lära upp på plats. Det enda som vi behöver liksom titta lite på det är ju språket, att man måste liksom kunna kommunicera. Men finns det bara någon bland ett antal så funkar det också. Men hur går Villa Vida som företag? Bra, det går bra. Växjö skryter ju väldigt mycket får man ju säga med det här Europas grönaste stad och det kan ju vara svårt att leda i bevis. Men har ni nytta av den här hållbarhetsaspekten? Ja, självfallet så är det ju så att vi är ju en trästad och det byggs mycket i trä och det blir ju så att när alla fokuserar på det och att det blir lite profilerande projekt så drar vi ju med varandra. Och det är ju jättepositivt. Det är många som kommer hit och vill besöka och man får ju en kännedom om alla de företagen som finns i regionen. Ni kallar er ju också för Europas grönaste stad. Har ni verkligen belägg för det? Det är ju inte bara ett epitet utan vi arbetar varje dag med att fylla det med ett rejält innehåll. Sjörestaureringarna. Biobränsle istället för olja, mycket träbyggnation, minskat CO2-utsläppen med 60% sedan vi började mäta. Ja, från en ganska låg nivå också. Ja, men på en hög ekologisk nivå ligger restaurangen som fått flera stora utmärkelser. Allt från årets hållbara gastronomi till en stjärna i Guide Michelin. Omvärldens mat- och vinkännare har börjat rikta fokus mot ett bestämt kvarter i centrala Växjö. PM och vänner bakom mig här. Hur får man folk från London, Amsterdam, Köpenhamn, Hamburg att åka till Växjö och käka och bo? Det ska Per få svara på nu. Om jag ber dig dra din story, Var skulle du börja? Som man väldigt lätt hör så kommer jag från Småland och växte upp här. Pluggat utomlands, jobbat utomlands. Kom hem 92 och öppnade PM och Vänner. Blev tidigt intresserad av mat. Min familj är bönder på den ena sidan och maten har varit väldigt viktig hela uppväxten. Ni startade 92, det gör ju då en 25-årig historia. Vilka är milstolparna? Efter att vi öppnat då så hade vi erövrat den region vi befinner oss i kände vi. Och då ville vi börja exportera vår mat och vår gastronomi. Och det betyder i det här fallet att få hit folk? Få hit folk, ja, absolut. Få hit folk från här Sverige. För att vi tyckte Stockholmare att till och med. Exakt, vi tyckte att vi var tillräckligt bra. När vi öppnade hotellet 2014, då hade vi bestämt oss en 10 år tillbaka ungefär att vi vill bli internationella, dra folk från andra länder. För att bara komma hit alltså, inte bara att de kommer till Småland utan vi ska vara en resanledning i oss själva. Och då byggde vi det här hotellet, så det var klart en jättemilstolpe 2014. Så nu är det så alltså att folk från London, Hamburg, Köpenhamn, de kommer hit alltså till Växjö? Så är det, kan du tänka dig. Det finns folk som är så intresserade av vin och mat så att de gör resor liksom. Har man då en egen identitet också, vilket jag anser att vi har, då blir man extra intressant. Om man har en egen filosofi och inte bara är någon som... Och hur beskriver du er identitet? Vi definierade ju det redan i mitten på 90-talet, vilket var väldigt tidigt. Och det har spelat oss väldigt väl i händerna med det nordiska köket då. Skog, äng och sjö är vår filosofi baserad på de tre grundpelarna. Och det är så Småland ser ut. Hur översätter man det till mat? Det låter ju käckt. Ja, det gör det. Men det är inte så svårt. Man kan tänka sig vad som finns i den småländska skogen som är unikt. Vilt och bär och massa olika örter och skott och så vidare. I sjöfisken finns ju fantastiska tillgångar. Och här har vi vinkällan då som är ett gammalt bankarkiv ju. En lite trist fråga. Ja. Har du inte överdrivit det här en smula? Nej. Vad var det du sa? 4200 viner. 16 000 flaskor totalt. Det är inte bara pengar utan det blir en del av hela husets karaktär liksom. Det är bara Magnum på den sidan här. I många av dem är det jävligt packat kan jag säga. Det beror på lite regioner med va? Men du har vin här som har stigit i värde ganska rejält. Ja, så är det ju. Det här är ju en bättre investering än vad börsens utveckling har varit. Men du, jag måste ju fråga då. Hur mycket är vinkällaren värd? Det säger jag inte. Du, det är ju exklusivt, designat, formgivet, dyrt. Och ni har Skandinaviens största vinkällare, också dyrt. Hur stor chansning är det här egentligen?
Vi har ju hållit på väldigt länge och jobbat upp ett eget kapital. Men 25 år vi har jobbat småländskt. Vi är väldigt mycket med evolution och du är snål, helt enkelt. Vi är smålänningar, men de är inte snåla. De är bara rädda om resurserna. Okay. Det är som skillnaden. Du har blivit Växjötrogen och du vill ha hit folk. Du har aldrig lekt med tanken att själv gå andra vägen och helt enkelt resa bort. Jo, det är klart att det har slagit en. Men eftersom vi har den här platsbestämda filosofin att vi tror på Småland och det är en produkt som vi har byggt upp väldigt mycket på. Så att i dagsläget har vi inte sådana planer. Men vem vet? Är det så att du och ni lite i lugn och ro har kunnat få bygga upp det här under många år? Att det här hade faktiskt inte kanske funkat lika enkelt i Stockholm till exempel? Nej, det tror jag faktiskt väldigt mycket på att det stämmer. Ingrid Råman då, som är kanske leading lady of Swedish design, hon har suttit i vår styrelse sedan 95. Hon brukar säga det att Per, du ska vara väldigt glad för att du har fått värpa i fred. Vi kan knappt säga värpa, vi smålänningar. Men... Jo, det är precis det ni kan. Du får gärna upprepa det. Värpa. Men just det här liksom att kanske flyga lite under radarn under uppstarten, att utmejsla ett eget språk utan att vara för exponerad i media, dras med i trender och så vidare. Hon brukar säga då att hade vi varit exempelvis verksamhet med Stockholm så hade vi förmodligen blivit påverkade av de stora dagstidningarnas krogpatruller eller kollegor som ständigt går hos en. Vi fick ju några år i början när vi var ganska okända och sen började folk komma hit, kockar och krögar och började liksom botanisera i vår image och vår profil och vår särart och tyckte den var intressant istället och då trodde vi ännu mer på oss själva. Är ni inne på samma gröna trend så att säga som övriga Växjö? Ju förespråkar. Ja, det gör vi absolut och det finns ju ingen annan väg att gå. Mm. Vi är så vanemärkta i form av alla rengöringsmedel och ekologisk bomull i alla sängar och så vidare. Men också maten är ju kravmärkt. Alltså det här är ju jätteviktiga frågor idag. Och det är ju ingenting bara som är trendigt, tror inte jag, utan det är bara så det är. Mm. Och vi vill vara en del av den utvecklingen. Mm. Hur ser framtidsplanerna, förhoppningarna ut? Min förhoppning, och det är en vision av att vi ska bli en av världens bästa gastronomiska mötesplatser. Vår idé har alltid varit att vara lokala, att vara nationella och vara internationella. Men vi kommer alltid vara för alla, för att annars kommer vi ju aldrig vara den mötesplats vi vill vara. Vi vill ju att det ska prata småländska som jag själv pratar och all personal pratar. För att sammanfatta det enkelt. Det har gått ganska bra. Ja, det har fungerat väl. Vi är väldigt nöjda faktiskt. Och samtidigt är det uppfordrande. Varje dag är ju liksom en ny fight. Mm. Vi måste ju vinna stjärnan varje år. Vi måste ju vinna vår position i de nationella guiderna varje år. Och vi måste uppfylla alla förväntningar med råge varje idag för alla gäster som kommer hit. Ja, den småländska utvandringen har alltså satt spår. Och kanske ligger drömmen att erövra världen sedan dess latent i smålänningens gener. Vi har 93% export idag. Väldigt mycket långt iväg. Australien är just nu vår största kund. Vi bor rätt så bra i USA, i Mellanöstern, i Europa, Sydamerika till och med och Sydafrika har gjort rätt så bra intrång. Trots allt var det nästan 1 miljon människor som lämnade den här fattiga bygden för att flytta till Amerika. Och jag tror att nyfikenheten har varit ganska stor att de som blev kvar och som faktiskt verkar här, att man vill ut i världen. För den lokala marknaden räcker ju inte. Så det är väl lite en hybris men samtidigt en nyfikenhet att man vill ut i världen helt enkelt. Småland är ganska begränsat men det finns en stor värld ute. Det var Växjö och Småland Airport det här mot nya internationella mål i Sverige.